สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา ทำคลิปวิดีโอสั้นๆสนุกๆ นะคะกับการกินบรรยากาศการกินกุ้งกั้งนะคะ อาหารเย็นมื้อนี้ก็จะเป็นนานาชาตินะคะเพราะว่าเพื่อนก็จะมีเพื่อนมาจากสองประเทศนะคะอินโดนีเซียนะคะโรซิตาแล้วก็สุสานก็มาจากไนจีเรียแล้วก็สามีแต่สามีก็เป็นคนสวีเดนนะคะแต่ว่าคลิปนี้เราก็จะพูดภาษาสวีเดนนะคะเดี๋ยวจะตั้งกล้องก่อนนะคะยาทูดเดอตั้งกล้องตั้งกล้องก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปกินกุ้งกันค่ะPor ลองตั้งกล้องแบบนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปกินกุ้งกั้งกันค่ะเขาให้ใส่หมวกด้วยนะคะเทศกาลกินกุ้งกั้งSka vi börja med den här maten eller ska vi ha satt på en gång? Ta mat också. Eller bestämt ni? Vi tar väl någon kräfta med och så tar man snapsen till första kräftan. Ja. Till första kräftan. Ja, då häller jag i det här nu. Ja, det kan man. Nej, inte på mamma. Egentligen ska det ju vara riktigt, då ska det ju vara en plats i varje klo. Så börjar nu, kolla! Jag brukar inte käka klorna. Är ni jag från barn, nu får jag jag från barn. อันนี้นายประจำบ้านนี้นะคะตอนนี้เขาก็จะมีการดื่มนะคะดื่มแบบว่าเขาเรียกว่าดื่มอะไรล่ะดื่มยกแก้วน่ะoch som sagt har, nu är det bara hoppas att det smakar utav de här, för vi har aldrig ätit just de här. Nej, för de här ligger ju här. Exakt. Du måste äta först. Exakt. När ska man börja äta då? Varsågod, nu börjar vi äta. Nu? Okej. Vad har ni gjort med ben? Ja, det var en annan sak med benen här. Ja, det är ändligt när man tappar en arm liksom. Mm. Ja, precis. Och slagsmål liksom, så växer de ut igen. Nu var det så torra på den här, så nu var det ingenting. Har du varit dokumenterad? Nej, jag tror inte hon vill ha med vitlök på honom. Men det är inte vitlök, bara smör på oss. Och sen, de som inte äter huvudet, Kan jag till Lena och jag? Ja, precis. Jättegärna. Jättegärna.
เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามันยังคาอยู่หรือเปล่า เนื่องจากว่าโทรศัพท์หน่วยความจำมันใกล้จะเต็มนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ มีสมาชิกตัวเล็กๆมาด้วยนะคะ เขาก็จะมีการใส่หมวกนะคะเทศกาลกินกุ้งกล้าง วันนี้เจ้าของบ้านเขาจัดโต๊ะได้สวยงามมากนะคะ อันนี้เจ้าของบ้านนะคะโรซิตานะคะมาจากอินโดนีเซีย แต่ชอบกินอาหารไทยนะคะ เขาจะชอบกินส้มตำ วันนี้เขาก็จะเชิญเพื่อนๆมากินกุ้งกล้าง Faktum var att jag tittade på alla vitlöksna på, det fanns att köpa små simpla kräftängar. Men vi köpte dem aldrig. Det skulle man fan ha gjort. Eller det stod, det stod inte kräftar, det stod kräftängar. Men jag tyckte det var bra, morsan och farsan, de hade inte varit tillsammans länge alls.
Då köpte farsan hem, eller de skulle äta hemma hos min farfar. Jag köpte själv. Äta riktiga, nej, hummer var det. Morsan hade ju aldrig ätit hummer. Och så liksom lite ny i familjen och sådär. Ja. Så hon var med där och så de la upp en sån där på tallriken åt mig. Och så fick hon en hammare. Så hon bara satt och tittade, vad ska jag med hammaren till? Med spiken? Ja, då hade jag köpt sådana här små hammare. Och det var ju enda chansen att komma igenom skalet. Jag också har den. Ja, fast det ligger ju en och en halv där. Vill du ha en baguette? Ja. Ja, men jag tänkte att du vill. Alltså vilken fin duttning det är. Ja, det är kylvis i morgon. Var har ni fått tag på sån här fin kronbild? På affären. Finns det? Ja. Nu när det är kräfttid finns det. Men det brukar finnas. Men det, vad var det? På Maxica vi köpte nu. Och till saken hör Lina, att det är jättebra att höra vad du säger. Men det är jag som har brukat. Nej, inte det är jag som har lagt upp kräfterna. Ja, det är förstås Stefan. Ja. Du är den som sköter sådana grejer. Ja, medan hon bakar pajer och är mycket duktigare än hon gör. Så det var du som sköt dopning? Det var jag som sköt det. Ja, du. Men jag börjar bli torr i halsen.